Jag är fart. En vinnare, fyra förlorare. Okej, nu kör vi. Mina damer och herr bilar, välkomna till Kilanköping Grand Prix. Ahoj, vilket hejdundrande lopp det kommer att bli alltså. Kolla in vilka sköna racers bilar. Yep, och här har vi några bekantingar. Och några nya också. Strålande dag för en repa på en småstadsbana. Och min bästa kompis är förstås här också. Kylanköpings mest berömda racerbil. Främst är Fritz den McQueen. Så nu tar vi och drar igång. Blixten, är du där inne? Blixten! Oj, slutspurt. Rutig flagg. Blixten! Vakna! Va? Har jag vunnit? Jag tror att du drömde. Ja, och jag drömde om ett lopp. Vet du, det begrep jag nästan. Jo, men det var inget vanligt lopp. Det var Kylanköping Grand Prix. Och du var med där. Och Dag och Bergen var kommentator. Vet du vad det där låter som? Vadå? Låter som om du är redo för en tävling. Jo, det kan du ge dig på. Ja, idag är en bra dag för det. Dock letar efter dig, han vill träffa dig borta vid Willys kulle senare. Och jag såg några nya bilar som hängde vid Flows. Kanske fans till dig sugna på ett lopp. Wow, låter som jag får sätta fart. Hej Lacey, vad har du där? Oj, fyrkort och gamla är de. Jag har samlat på dem i evigheter. Hela vägen längs Route 66. Wow. Oj, kolla på det där. Några av dem är 60 år gamla. Det är snöstorm! Det är lugnt, Lisa. Jag ska hitta dem. De kan inte ha kommit långt. Bergan. Vad händer? Har honom ringt polisen? Åh, hej kompis. Kom så välter vi traktorer. Vänta här nu. Vill du välta traktorer? Haha, men jag trodde du var typ skraj. Ja, rädd för traktorer? Nej, typ skraj för Terry. Nej, Terry är en stor kille och långsam. Jag har sett den åka hyfsat fort. Går han vänster, fejkar jag åt höger. Svänger han höger, skjuter jag åt vänster. Men hör du, karosskloker, om han kommer rakt emot oss då? Lätt, vi sticker. Det här kommer att bli kul. Wow, stick! Han kommer att höra dig! Du grabben, är du redo att jaga pistonkuppen? Ja, showtime. Ja, det har du rätt i. Så fort du får chans att öva lite. Jo, du har ju tagit det rätt lugnt i stan ett tag nu. Så vi måste se till att få dig i form igen innan den nya säsongen börjar. Förresten låter de inte vem som helst med fyra hjul tävla om pistonkuppen liksom. Först måste du placera dig i ett antal lopp, hit och tävlingar för att kvalificera dig. Sen kan du återvända till eliten. Så vad säger du? Är du klar att köra igång? Ka-chow! Jag tolkar det som ett ja. Wow, du är den omsusade amerikanska racerbilen Blixten McQueen, stämmer det? Okej. Det är min nät. Vilken sinkadus. Min kollega Gerald och jag hoppades tillra oss din observans i en tävlingsmässig liten exkursion. Vad var det för språk? Fint språk, kära gosse. Vi har färdats över Atlanten för att ge er jänkare lite motstånd. Och ni andra då? Vi har också kommit för att tävla.
Okej då, välkomna. Ju fler desto roligare. Stickers, jag tänkte att du och jag kanske kunde ta oss en... Hjälp! Ja. Där är han! Åh, gud, det är häftigt att det är han! Hej, Blixten! Minns du oss? Självklart, skojar du inte, glömmer man... Ja, alltså, jag tycker du verkar bekant. Han kommer ihåg oss! Ska du inte presentera mig för dina vänner? Jo, det här är... Jag heter Mia. Jag är Pia. Vi är hans största fans! Okej, wow. Ja, det var ju trevligt. Vi hoppades typ att Blixten ville ut och åka med oss. Vet ni, tjejer, jag tror inte det är någon bra idé. Vänta nu. Jag har en bättre idé. Är ni sugna på en liten tävling i all vänskap? 3 varv. Vinnaren får en åktur med Blixten. Nej, men hjälp! Du behöver inte göra det här. Oroa dig inte, jag behöver träna. Jag hakar också på gullet. Ni kan ju inte ha tjejträff utan mig. Nå, hur gick det? Lätt som en plätt. Menar du det? Kom igen, groupies är ingen match för en som är äkta. Så hur blir det med åkturen? Du har ju skaffat dig en dejt. Du är sen, grabben. Jag har redan stått och väntat i en timme. Sorry. Nåja, det är bråttom. Nu kör vi igång. Kom igen, Doc. Jag kan det här. Du säger det, ja. Kommer du ihåg hur du ska bete dig på grus? Ja. Höger för att köra vänster. Och den här gången ska jag inte köra in i kaktusen, gamling. Tja, det återstår ju att se. Bra åk. Aha. Inte illa. Fast den där banan har bara 2 kurvor. Får se hur du klarar de här bakvägarna. Du och jag. Va? Ja, tävla mot den fantastiska Hudson Hornet. Näpp. Du tävlar mot din stallchef. Kom igen. Hur var det? Okej? Okay? Ja, det är okej. Men du spänner av för mycket. För tidigt på gasen. Hallå? Hör du vad jag säger? Vad gör han här? Kollar in konkurrenterna. Ja, han är nog nervös. Nej, bara smart. Tycker du jag ska göra samma sak mot honom? Åka till hans stad, gömma mig och kolla när han tränar? Om du tävlar lika bra som du snackar skulle du ha tagit hem pistonkuppen redan. Bry dig inte om honom, du har mycket jobb framför dig. Ni kommer säkert träffas snart. Du, Blixten, är du klar för din första stora lopp för säsongen? Ja, jag är redo, jag är pumpad. Apropå pumpa, om Flow pumpar mig full med mer soppa, tror jag att jag kommer att knäcka dragkroken. Det ska vara iväg. Glidaren vid Paul Mike Speedway i början på vad som kommer att bli en makalös pistonkupp-säsong. I förra säsongens pistonkupp hamnade ständige förloraren Chic Hicks äntligen på första plats. Men det kunde ha varit sista plats enligt vad fansen säger. Den här säsongen riktas alla blickar mot Blixten McQueen. Och det säger jag bara, efter hans enastående prov på sportslighet vet jag att många av er hejar på honom. Nu när kungen lagt av handlar det om Chic mot Blixten den här gången. Vi kommer inte ge upp pokalen så lätt heller. Blixten McQueen, kompis, det är nog bäst du passar dig. Tjena Guido, allt klart? Tip top, chefen! Aj då!
Blixten. Ah, hallå, check. Kolla in här. Fai, attenzione! Vadå, än sen? Jo, alltså, jag tänkte att du kanske vill spana in utsikten. Fattar du vad jag menar? Du kommer ju tillbringa mycket tid bakom mig. I loppet. Jag kommer köra i loppet och jag ligger framför dig och du ligger bakom mig. I loppet. Är det något fel? Jag vet inte författa det här. Du är grymt driven, chick. Det gillar jag hos dig. Hallå där. Stick bort till ditt. Sluta tjafsa med min förare. Vad synd att din stallchef inte kommer vara ute på banan och hålla koll på sin lille gosse. Ursäkta. Hej, vad håller du på med? Du behöver nya däck, va? Nej, men jag tror någon annan gör det. Vem då? Aha, jag ska sälja vackra däck till dem. Jag såg några navkapslar och däck vid sidan av vägen utanför stan. Däck? På marken? Ska vi bärgaren åka och hämta dem åt dig? Nej. Luigi ska göra det själv. Mina stackars däck. Övergivna. Ensam. Smutsiga. Luigi ska gå och rädda dem. Hej Fjellmar, vad kokar du ihop? En ny slags specialsoppa, min vän. Oj, Fjellmar, vad är det i den? God soppa, va? Jag kallar det min superoktaniga kraftjuice. Kan du få mig att åka fortare? Finns bara ett sätt att ta reda på det. Så höger för att åka vänster, va? Ja. Oh, djupt. Ja, jag tror du får ut mer av det här än jag. Så här, fyll upp dig med blandningen så ska jag brygga mer åt dig. Det är gratis. Är det? Tack! Förfärligt pråliga, inte sant? Oerhört förgyllda, jo då. De verkar älska mitt guld. Varför detta guld, min gosse? Det här handlar om att vinna. Man kan inte ta första platsen om man inte har rätt look för det. Jaha, och hur vet du att du kan besegra oss i nästa tävling? Enkelt. Jag ser att ni har silver på fälgarna. Det ligger något i det. Här klockan 10.00, soldater. Chassen, jag är egentligen ingen soldat. Nu är du det, meningen. Ge vakt! Ja, sergeant. Jag hör dig inte, McQueen! Ja, sergeant! Bättre. Du sa att vi är stort behov av lite regelrätt terrängträning. Och som du ser ut, tror jag att han har rätt. Du är min armé nu, grabben. Så ner på alla fyra och kyss asfalten farväl. Sätt dig lite var. Kör! Det här är för jobbigt. Kom igen, era soppsörplande mesar. Jag vet att ni är V8-or allihop. Jag fick aldrig min lampe. Har du aldrig kört i terräng? Jag vill att ni ska vada i ytan. Ett smuts nu. Då så, er första uppgift är att ta er runt den här banan i högsta fart och klara alla hinder. Och vackla inte. Ingen får misslyckas.
Vackla inte, okej. Inte illa! Men nu är banan annorlunda! Den kräver andra färdigheter! Vi måste vara smidiga, starka, atletiska och anpassningsbara! Du har läst allt om mig, eller hur, chassen? Fast du glömde ju snygg, charmig och glänsande. Okej, okay, jag åker. Okej, okay. Ett sista test. Och det kräver alla era muskler och all listighet. Jag vill se hästkrafter, jag vill se fokus, jag vill ha sinnrikhet, rörlighet och uthållighet. Jag vill ha kylvätska. Öka du! Du verkar överhettad så... Ja. Utmattad. Ja. Du skulle helst vilja ha en varm biltvätt, en svalkande omgång bränsle och ett fint skuggigt garage. Ja, tack. Men tyvärr, vi ska ut på en liten åktur. Okej, Mac, vi har ett lopp att åka till. Pistonkuppen! Här kommer vi! Världens bästa baklängesåkare. Har du sett till honom? Tror du han har tid att ge mig den där lektionen i baklängeskörning som han lovat mig? För 17, han står ju här. Det finns vissa regler när man åker baklänges. Det första du måste göra är att vända dina bakhjul som om de var framhjul. På det här inga viset. Och sen när du åker iväg och vill köra vänster så behöver du bara svänga höger. Är du med? Jag tror det. Höger för att komma vänster. Vad har jag hört det förut? Bra kört, Bergan. Tror jag har fått kläm på det? Det kan du tro, herr Nitt... Nött... Nett... Nett... Herr Netzelb. Netzelb? Bergan, vad är Netzelb? Det är ditt namn baklänges. Hallå? Bergan, jag heter inte Blästen. Du är inte någon hejare på det här med stavning, eller hur? Tar du paus, sheriffen? Nej, fartsyndare. Ja, jag avskyr den där flygfän. De fastnar ju jämt i grillen. Nej, nej, inte tallspinare. Fartsyndare. Har du sand i tanken, eller? Du av alla bilar borde veta ett och annat om fartsyndare. Det var inte så länge sedan jag knep en viss resebil som dundrade genom min stad. Ja, vilken jack. Men du får inte glömma att du fick hjälp. Hjälp? Du står väl inte och anklagar en lagens väktare för fusk, eller hur, grabben? Ja, det var lite taggtråd som fastnade på min kofångare, telefonledningar. Och den där statyn över Stanley bromsade upp lite också. Ah, du försöker fresta mig till ett revanschmöte, eller hur? Nej då. Skulle jag göra någonting sånt? Jag antar utmaningen, pojk. Doc har just fixat till mig och utrustat mig med ett turboaggregat. Vänta här. Du tänker väl inte sätta dit mig för fortkörning och kasta mig på förvaring efteråt, eller hur? Inte alls. Inte om du vinner. Jag trodde alla gillade julpynt. Försvinn härifrån, annars låter jag dig plocka upp skräp från motorvägen. Men kom igen, ge mig ett litet garv för det där med julpynt. Det var roligt. Mm.
snobbåkare. Det är kanske dags att hälsa på Doc igen. Bergen, du vet väl om att de flesta bilar aldrig gör så där med vilja? Jag måste ju öva inför min tävling. Jag är en riktig racerbil nu. Rosthinkens racerama alltså. Får jag gissa? Bilkvaddarderby. Jep, det är min favoritresebana i hela världen. Ja, det är en familjetradition. Kolla, det är min kusin Tommy Joe där ute. Ny kille! Aj, är du inte klok? Nej, han gav det bara en huvudknuff. Det är Tommy Joes sätt att säga hej. Kyrksen! Jag har en idé. Blixten! Vill du hjälpa oss att träna inför den stora tävlingen? Nej, jag tror nog att jag avstår. Oj, Bergan, jag trodde mina lopp var tuffa. Det där var... Du har tappat en tand. Ja, ja. Nej, jag hade inga tänder där innan. Du, Blixten, jag vann en present till dig. Titta här. Jag vet ju att du gillar såna här, inga extra prylar. Oj, tack, Bergan. Men du, inte behövde du ta så mycket stryk för min skull, alltså. Ta stryk? Det var ju grymt kul. Och förresten, vad har man bästa vänner till, va? Men, du är ju den där Blixten McQueen, va? Jo, vi är från Queens. Barry, ta det lugnt. Så, hur som helst, vi har ett erbjudande åt dig. Jaså? Ja, du tror du är den bästa racerbilen i trakten. Men om du vill vara bäst, måste du först slå de bästa. Och det är förstås ni det. Vadå, tror du oss inte? Kom igen tuffing, jag kan ta en fight med dig. Precis här, precis nu. Ja, ta en fight, rätt i backen, ut på vägen. Aj! Okej killar, inga problem. Jag tackar ja till erbjudandet. Klar när du är det, kompis. Släng bilen, Mac. Gå till attack. Du, Stickers, är du klar för åkturen jag skulle få? Julbrunnen? Visst, där har vi inte varit på ett tag. Fint, bara en skön, avspänd åktur, va? Ja, absolut. Vi ska inte ens lägga i trean. Damerna först. Okej, okay, som du vill då. Minns du första gången vi kom upp hit? Ja, du menar första gången du lurade mig till att tävla. Jag gjorde visst det, va? Det glömmer jag aldrig. Jag finner det amerikanska landskapet så myllrande av utmaningar, visst är det så. Varje kurva har en uppiggande spänning. Varje distans är ett riskabelt gatlopp. Håller ni inte med, kära vänner, tävlingsfantaster? Ska vi tävla någon gång? Okej, dags att kolla upp dig.
De nya hästkrafterna fick fart på det, eller hur? Ja, Doc. Min nya uppgradering känns toppen. Då så. Då kan du väl visa den här knäppa gamla farfarsbilen vad du går för. Guido, hur det kommer sig du inte hindrar däcken från att ramla, eh? Non riana me! Mi ha sorpreso! Luigi, hallå! Ah, god dag min vän. Jo, det är några typer här i stan som vill tävla mot mig. Och jag behöver en ny omgång däck, så sätt igång. Du vill ha däck med vita sidor, va? Nej Luigi, det funkar inte med dem. Jag behöver nog något som är lite större. McQueen, nu kommer du hit. Jag ska platta till dig som en pannkaka. Du kan inte gömma dig för oss. Gissa om jag har rätt däck åt dig. Guido? Guido, däck, det har du. Men har du den mentala styrkan då? Det får du snart reda på. Nu kör vi! Det där var roligt! Vad sa du, ynkliga bärgningsbil? Blixten, för Fagerlund, tävlingen är över. Du kan sluta gasta nu. Just det, ja. Visst. Förlåt. Kolla, det är ju vägens kung! Ja, eller typ vägens McQueen. Du, Chickster, vad gör du här ute typ? Jag tänkte jag skulle testa lite nytt jag lärt mig. Du har återvänt till plugget. Kul för dig, Chick. Du kanske kan ta examen den här gången. Utbildning är grymt viktigt. Han har rätt, vet du. Au! Alltså, jag ägnar mycket tid åt min huv. Och du slog till den. Han slog min huv. Akta huven, okej? Okay? Här är välutbildad. Är du redo för slutprov? Jag glömde säga något, Chick. Vägarna där ute är inte som banorna du och jag är vana vid. Nej, de har något som kallas högerkurvor. Högerkurvor, än sen då? Det var inget riktigt race ändå. Det var ingen här som tittade eller kollade. Ingen var här, typ. Du vet, om ett träd faller i skogen och ingen liksom inte blir hörs, är det någon som kan se det? Eller liksom höra det? Ja, just det. Det glömde jag. Du gillar ju att torska inför publik. Vi ses på stadion. Ja, precis. Ja, då syns vi. Om du nu lyckas ta dig dit. Vad menar du med det? Sorry hörru, vägen är avstängd. Ser okej ut tycker jag. Nej, han menar att den är avstängd för dig. Vad sa du? Jag hörde inte. Jag sa att den är avstängd för dig. Nej, hör inget nu heller. Han sa bara stick, grabben. Annars, vadå? Tänker du hacka och tärna mig med din spoiler? Hallå, vänta! Vet du vad, din halvkoppling? Tre varv borde avgöra saken. Jag, du och dina distade vänner. När jag har vunnit låter du mig passera. Jo, och du kan säga med en av dina boosters. Allvarligt, behöver du så mycket boost? Okej. Okej, boosten. Kom igen nu. Ta det inte så hårt, killar. Vet ni vad? Lär er bara att koppla av. Ta en åktur. Det här är inte slutet. Vi pyser!
Där är han. Alla klara? Åh, det har börjat. Nu smiter jag! Sheriffen, har du sett Mac? Ja, dåliga nyheter. Han anropade just. Han körde västerut på motorvägen och på något sätt var ett gäng slynglar som stal all din utrustning från hans trailer. Är han oskadd? Lät en smimla omskakad. Framförallt skäms han nog över det som hände. Ja, bra. Tur att han är okej. Åh, nej, jag behöver de prylarna till nästa tävling. Nedrans ungdomsbrottslingar. Vänta tills jag får tag i dem. Nu räcker det. Ni kan tracka mig. Men ni får inte tracka mina vänner. Åh nej, du sabbar min subwoofer. Kolla på min spoiler. Den är spräckt. Du har tur som bara har den att klaga över, grabben. Vi ska se vad Doc Hudson har att säga om det här. Hallå, det var inte vår idé. Nej, det var en kärra som pröjsade oss. En kärra? Ja, någon grön racerbil. Jag vet inte, han hade mustasch. Ah, chick. Kom igen, jag är klar. Nu letar vi upp chick. Du, ta det där på banan, grabben. Gör det bara klar för det som väntar. Ja, precis du, jag mår bra nu, Blixten. Du fick tillbaka dina prylar och Flo har tagit väl hand om mig. Så kom igen, nu tar vi en skön avkopplande tur till stadion. Du, vi kan ju sjunga tillsammans. Tårduvlar på kylaren och myggar på min vindruta. Dum, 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 dum. Nu gäller det. Det är nu det gäller. Och låt inte de där dumheterna med chick distrahera dig. Var fokuserad, så går det fint. Ja, visst. Okej. Kör till. Nu ska vi vinna det här. Vad är det med dig, Oskar? Trodde du inte jag skulle dyka upp? Va, missade stora loppet? Jag tänkte väl inte backa ur, eller hur? Du vet vad jag pratar om, Chick. Ingen aning, faktiskt. Ser bara fram emot ett vänskapligt lopp med min gamle vän Blixten, det är allt. Allt handlar om sportslighet, tycker du inte? Ja, hej. Hur är läget, grannen? Alltså, lycka till nu. Ja, nu dröjer det inte länge förrän vi får officiellt besked om kvällens vinnare. Blixten McQueen och Chick. Du lyssnar nu, va? Du hade bara grym tur och det vet du. Hörru, Chick, tur hade inget med saken att göra. Jag vann, helt rättvist. Alltså, om du ska vara en förlorare kan du väl vara en värdig förlorare? Se nu, han byter ju ämne. Han byter ämne. Ämnesbytare. Han vill bara erkänna att han inte skulle fixa det där igen. Så jag tar en lugn killar. Han vann ju loppet. Vi har band som bevisar det. Vet du vad, Chick? Vi kan tävla igen. Alltså, okej. Okay. Vad ses om imorgon kväll? Vad ses om här? Vad ses om imorgon kväll? Precis här! Det här är otroligt! Blixten mot Chick i en stenhård hatmatch! Vet du, Rolle? Jag har något bättre i tankarna. Kylarköping Grand Prix. Tre lopp. Ett i varje del av kylaprytandens dag. Och till slut, ett sista pistongkupplopp. Kan vi göra så? Nu kan vi det. Helt otroligt! Det här kommer bli en tävlingsvecka som ingen någonsin skådat. Chick Hicks, antar du Blixtens utmaning? Ja, det är klart jag gör. Alla ser väl till att kolla in när jag, Chicks läckra 86an, vinner pistongkuppens pokal. På riktigt den här gången.
Nu? Varför blinkar den där ingen röda lampan? Kompis, du är i direktsändning. Är jag på tv? Tjo! Jag måste ringa släkten. Okej, backa lite grabben så vi kan starta det här. Oh, förlåt. Välkomna till den charmiga lilla stan, Kylarköping. Min hemstad. Och lopp nummer ett i det första årliga Kylarköping Grand Prix. Räkna med en del stenhård terrängaction idag, när rivaliteten mellan Blixten McQueen och Chick Hicks verkligen trappas upp. Han är den fula gröna kärran med mustaschen, va? Hörru, vem är det du kallar ful? Ett spottkopp. Och bilarna ställer upp sig vid startlinjen nu. Oj, det här ringa kommer verkligen att bli kul. Okej allihop, nu blir det racing av! Välkomna till lopp nummer två i Kylarköping Grand Prix. Och vi är här i det vackra turbopasset. Jag vet inte, Berga, men det verkar vara rätt knepiga vägar där uppe. Vad tycker du? Alltså, vi har inte gått och haft någon som kört av de här inga vägarna på länge. Tror jag. Allt bra med dig, Chick? Ja, det är klart. Jag har liksom ingen täckning för mobilen här uppe, Dan. Och här är vi vid starten för lopp nummer tre i Kylarköping Grand Prix med Vince. Som kommit hit ända från... Queens? Stämmer det? Ja. Hej mamma! Och varför Kylarköping? Har du kommit ända ut hit för att tävla mot Blixten McQueen? Nej, vi känner till honom. Men du vet, egentligen kom vi hit för att träna med Chick Hicks. Ja, vi tänkte att om man vill vara bäst liksom så måste man ju träna med en riktig professionell racer liksom. Någon som kan vinna och så. Och ja. Nu gäller det, Mac. Ja. Hallå, vad är det med dig? Du vet. Slutet på säsongen. Jag kommer att sakna det här. Det är bara det. Kom igen, Mac. Du vet ju att en champion måste komma tillbaka nästa säsong för att försvara sin titel, eller hur? Du och jag har många vägar kvar att åka, kompis. Ta det försiktigt där ute, grabben. Kom igen, Doc. Jag är en veteran på vägen nu. En garvad förare. Du saknar fortfarande strålkastare. Det är lugnt, Doc. Jag ska ta hand om honom. Och om han kör fast igen? Jag kör inte fast. Men om du gör det, då vet du att jag kommer och hjälper dig. Tack, Bergan. Vart ska vi åka förresten? Vet inte. Vart den vägen leder oss, antar jag. Det är ett rätt stort land. Jag höll på att glömma. Har du med dig pokalen? Nej. Var är den? Ta ett lugn. Den är tryggt för var.
där. Vad är det du försöker bevisa? Vem är Grun? Jag är Grun! Det här är på fansen. Speciellt för damerna. Typ wow liksom. Det här är för fansen. Ohoho! Nu snackar vi. Oj, oj, oj. Hoppas inte såg det där. Ka-chow! Vem är Grun? Jag är Grun! Nu snackar vi! Speciellt för damerna. Nu snackar vi. Det här är för fansen. Speciellt för damerna. Tip top! Speciellt för damerna. Ka-chow! Speciellt för damerna. Nu snackar vi. Speciellt för damerna. Vem är Grun? Jag! Ka-chow! Nu snackar vi! Haha! Vad ska man säga hörni? Att vinna är mitt öde! Jag ska göra om en left-up.
Härligt! Det var blixten som slog ner! Vem är grön? Jag är grön! Nu snackar vi! Jag är blixt och dunder! Ciao. Nu är du. Härligt. Det här är för fansen. Nu snackar vi. Nu snackar vi. Kolla in här. Ka-chow. Nu snackar vi! Vem? Jag är grön! Ciao. Speciellt för damerna. Härligt. Försök inte göra om det här hemma, ungar. Det här är för fansen. Nu snackar vi. Det här är för fan. Kolla in här. Ciao.
Spessa. Ugh!
prylarna. Nu smiter jag. Den här killen är... Vad gör du? Du kommer spräcka högtalarna! Hörru, i vägen! Låt du rätt att köra! Jo, lägg av! Aj! Vad sysslar du med? Alltså, den här... Ursäkta mig! Ja, men se det för! Du måste sätta ner lite! Ingen peta på mina grejer! Vad är halsen då? Aj! Hoppas du försäkrar! Ha lite koll på hur du kör, va? Grejer, eller? Ha lite koll på hur du kör, va? Nej, det är inte. Hörru, ingen peta på mina grejer. Du, kör nog. Tommy, jag kör på dig. Du måste sätta ner lite. Kör du på mig? Kör du på mig? Försvinn. Alltså, den här killen är inte klok. Vad säger jag, hörni? Att vinna är mitt öde! Härligt! Bra, kolla in här! Kaja! Nu! Ciao. Kolla in här. Ciao. Vem är grym? Jag är grym! Ciao! Speciellt för damerna. Au! Ka-chow! Det här är för fansen.
Nu snabbt. Ciao. Älskar att vara jag. Och där sticker Blixten McQueen och slinker igenom fältet. Det har varit ett tufft år för nummer 33 och hans team. Nu hoppas de på att hamna bland de 10 bästa och ladda för nästa säsong. Greppa inte, du blev just omkörd av den bästa. Greppa var smart nog att justera sin spoiler. Han ligger som klistrad i banan och tar verkligen in en massa tid. Still! Nej! McQueen passerar ännu en bil! Ja, på den här banan kör han ju alltid bra! Tackar hörni, jag är här hela veckan. McQueen är verkligen på G. Titta bara hur taggad han är. Kolla på Blixten McQueen. Han bevisar verkligen att han inte är någon rookie längre. Vänta på ett läge att göra ett ryck här. Blixten tappar. Eller fejkar med defensiven. Men den här killen vet man aldrig. Vänta på mig! Och där sticker Blixten McQueen och slinker igenom fältet! Au! Där plockar han en till! McQueen kör genom fältet som om han tävlar mot skottkärror! Okej, det var trevligt att råkas. Jajamän, han är hemtom på banan. Nummer 64 måste verkligen bli vassare. Han är instängd och börjar tappa gnistan. McQueen kör som om de andra stod still. Ja, gillar du det? Ska du ha mer? Vet du vad perfektion är? Men hallå! Okej. Blixten slår aldrig ner två gånger på samma ställe, sägs det. Men bilarna där ute håller knappast med. McQueen har problem med att hålla sin position. Jajamän, han är hemtom på banan. Pitstop.
tävla på Blixten med Queen. Han bevisar verkligen att han inte är någon rookie längre. Nu blir jag irriterad. Det går bara inte att stoppa 95-an idag. Kolla på Blixten McQueen. Han bevisar verkligen att han inte är någon rookie längre. Hallå där! Han har tappat kontrollen! Packa bagageluckan, kompis. Du får åka hem. Justeringen som Banks gjorde av sin spoiler lönade sig. Han ligger som klistrad i banan och tar in en massa tid. Där plockar han en till. McQueen kör genom fältet som om han tävlar mot Scott Sherwood. Jajamän, han är hemtom på banan. Har jag inte kört om dig förut? Nu plockar han dem, en i taget. McQueen kör så om de andra stod still. Du, det du ser i backspegeln kan ligga närmare än du tror. Vad ska man säga, hörni? Att vinna är mitt öde.